Amanda. Ja. Kolla skidorna, Nia. Lika långt fram. Vinkla knä ordentligt. Mera! Knä! Amanda, deluxe, åka med knävinkel och arm, övningsövningen. Är du med? Ja. Åker snyggt då. Snyggt. Då har vi nya. Tryck med armarna, bra! Amanda, tydligheten i övergången från ytter till ytter. Upp i kroppen! Ja, stay. Nu har vi kört bra. Noggrann, arm fram, knävinkel. Stavsättning, fram i hand, lyft baken av skidan. Lippa! Varsågod Amanda! Kom med handen!